Hilda och Kari, en skidbacke som förenklat kan beskrivas med figuren nedan. Banan är 2150 meter lång och startar på höjden 2400 meter över havet. Beräkna sträckan x, den här som ni ser här. Så. Och 2400 dividerat med, jag sätter här med 1850. Så har vi 0. Varför är det lite igen? Hoppas att jag får, okej, nu. 5, och det här är 13. Är 3, 13. Och det är 5. Och sen, ja, 550 då. Nej. Ja. 0, 0. Nu 14, 2000. Okej, nu. Meter är det. Över havet. Så om vi tittar på den 550. Det här är också 550. Det är också det. Och den här är stor här. Har vi 550 plus x. 550 plus x. Den här, hela den här som ni ser här nu, som jag gritar nu. Och sen den här, hela den här är 2150. Ja. Och den här bara lilla biten där, 1350. Ja, de är likformiga. Ni kan använda antingen tupptriangelsatsen eller vad säger jag, eller transversalsatsen. Jag ska använda både och. Så jag börjar med tupptriangel. Triangelsatsen. Som säger så här. Den sida, den här sida, hela den här, alltså hela den här. Den stora triangeln brukar jag säga addera med x dividerat med den lilla triangeln som är 550. Är lika med. Den stora triangeln igen, 2150 dividerat med den lilla triangeln 1350. Så om jag multiplicerar båda led med 550. Multiplicerar med 550. Så får jag, den här blir 1, så har jag 550. Addera med x är lika med. Jag kan använda min miniräknare. Så har jag 2150. Multiplicera med 550. Dividerat med 1350. Så får jag 875,9 eller 76 då. Sen så subtraherar vi båda led med 550 minus 550, så får vi x är lika med, den där blir 0, så minus 550 är ungefär 326 meter. Den där x är 326. Eller vi kan använda även transversalsatsen. Det går så här. Den här sidan, alltså x, dividerad med den ovanpå sidan. Alltså 550. Är lika med. Om jag börjar med x, så jag måste börja med 800 där. Så jag börjar med 800. Dividerat med den lite högre där. Högre sidan där. 1350. Så säger transversalsatsen. Multiplicerar vi båda led med 550. Och då hoppas jag att vi får exakt lika, som är 800. Multiplicera med 550. Dividera med
1350. Så jag fick också 300, ungefär. X är ungefär 326. Meter. Och den här är 326. Meter över. Ah, nej, 300 bara, 326. Även den här är inte ens, där är fel. Förlåt mig. Det ska vara meter. Det är det vi pratar om. Avståndet. Nu kan vi ta hur hög den här då. Så har vi 0 minus 6 är 4. Den här blir 4. Så 4 dividerar med, alltså det här med 2 är 2. Sen har vi 8. 1824 meter. Nu kommer det över havet. Och sen naturligtvis larvade jag också. 8 minus 3 ska det vara. Så. Det ska vara 5. 1524. I eran bok så har de använt 330. Det är därför de fick 1520. Så om man 1850 subtraherar med 330 så fick ni 0. Då blir det 2. 5. 1520 meter över havet. Men jag har använt 326 meter, lite mer exaktare. Mm.